Här på Österåker är det 4 stycken som är helårsanställda. Under högsäsong är vi 18-19 stycken. Vi börjar komma in säsonger redan i februari. Och sen har vi lite sommarjobb som börjar i juni, 23 månader. Mats Andersson heter jag. Är assisterande head greenkeeper här på Österåkers golfklubb. Jag är hand om mest skötseln på banan. Alltså planering och sånt. Så det är alldagliga sköter. Jag har en tavla där inne som jag lägger upp dagens arbeten som ska göras. På högsäsong så klipps greenerna 7 dagar i veckan. Och så vältar vi dem 3-4 gånger i veckan. Våra arbetsdagar börjar klockan 06.00 på högsäsong. Sen på vinterhalvår så skjuter vi så börjar 06.30. Johan Alin Wåhlberg heter jag. Jag är assisterande head greenkeeper här på Österåkers golfklubb. Har jobbat heltid här sedan 2004. Det bästa med att jobba här på Österåkers golfklubb är att man får vara utomhus hela tiden. Och det är jäkligt skönt. Mina ansvarsområden är till största del all bevattning. Ett bra hjälpmedel som bevattningsansvarig är att ha en fuktmätare som vi använder på daglig basis. Som vi åker runt på speciellt utvalda griner och kollar hur fuktigt det är, ifall vi ska vattna eller inte. Ja, William Sjö heter jag. Jag jobbar som greenkeeper på Österåkers golfklubb. Mina ansvarsområden här på Österåker är ansvarig för maskiner och maskinhall och lite sådana där grejer och service. Vi har väl ungefär 40 större maskiner med traktorer och sånt. Sen har vi även, ska vi säga att vi har 50 mindre maskiner, så som handverktyg då, som trimmers och röjsågar.